Här ska jag ta och lösa ut den sökta variabeln stora T. Och innan jag kan göra det så måste jag subtrahera båda sidorna med 2. Så att jag bara har kvadratroten-uttrycket på högersidan. För annars blir det inte helt enkelt. Så jag tar minus 2 här så får jag då T minus 2 är lika med kvadratroten ur t minus 10. Sådär. Och det jag sen gör här nu då, det är att ta upphöjt till 2. Och där är det så att det är hela vänstersidan här som ska upphöjas till 2. Så att jag får t minus 2 inom parentes upphöjt till 2 är lika med Kvadratroten ur och den här upphöjda tvåan på högersidan tar ut varandra. Så T minus 10 blir kvar. Och sen får jag addera 10. Addera 10 här. Så får jag T minus 2 inom parentes i kvadrat. Plus 10 är lika med stora T. Och för att göra det här snyggt så ska man ha den man löser ut först. Så då blir det t minus 2 i kvadrat plus 10 där. Sådär.